idag är det garagekärlek på schemat. Jag tycker vi börjar med den efterlängtade bytet av framskärmen. Det är hög tid alltså. Så att vi har fått tag i jättenya fina framskärmar och motorhuv som jag tänkte vi byter också. Aha. Det här är som ett amerikanskt avsnitt, du vet, från vissa grejer i trädgårdar. Så här fina grejer. Där är den alltså. Fan vad fint. Och jag var ju där och lämnade skärmarna och nu är de klara. Fantastiskt. Så att ja, vi sätter igång och skruvar lite så ser vi vart det bär av. Tjenare! Här sitter vi och har lite inför nästa år, 2019, lite silly season. Just nu håller vi också på, som vi har sett i klippet här, och liksom få 240 fräsch igen. Så den behöver ju en hel del kärlek för att bli liksom tillbaka till toppform. Så att det arbetet rullar på och det lutar just nu åt att vi kommer fortsätta köra med Volvo 240 VOK-bilen och Volvo originalbilen i förhoppningsvis en lite mer nationell serie. Typ Svenska rallycupen eller Sydsvenska rallycupen. Eller lite nu beroende på hur mycket budget vi får ihop då. Vilken serie tycker ni att vi ska köra? Vilka tävlingar vill ni att vi ska köra 2019? Det hade varit jättekul om ni skriver här nedanför. Skulle du vilja vara med och stötta oss inför säsongen 2019 så får du jättegärna göra det såklart. Och då går det skitbra att swisha in till exempel. Eller stötta oss via Patreon som jag har startat då. Så att ja, det är också en väg att gå och jag hade varit jättetacksam såklart. Men nu fokuserar jag på att få ihop allting inför nästa säsong och jag tänkte jag skulle rapportera in lite under vintern här hur det tar sig liksom. Så ni får hänga med lite behind the scenes här nu inför nästa år. Men tills dess så tänker jag att vi fortsätter. Så tillbaka till garaget en sväng och så ses vi i nästa klipp.
Dekalerna är på väg av. Lite andra färger inför nästa år. Spännande. Ja. Naglarna. Handmodell. Vi jobbar på och det har ju faktiskt farsan också gjort. Nya framfrontbalken eller som vi kallar den är på här. Och det blir mycket bättre för den gamla var ju som ett russin liksom. Så att det var hög tid. En ny motorhuv står ju också på schemat. Och den nya framskärmen är ju på som ni ser. Går det att se det där? Ja, där är den i alla fall. Skitbra. Vi har ju massa kul på gång så håll utkik så har vi en härlig programserie på gång under vintern hoppas jag också. Så att yes, tills nästa gång så får ni ha det gott. Hej då! Som motorevent. Någonting vi har hållit på med i många år, jag och min far. Vi har 740-bilar och vi har lite 940-bilar. Och så har vi ett komplement med Fredrik Kalander, hans omsorgade kunder som är här. Och så kör vi med hans nya golfkitcar. Så alla får sig en åktur, alla får köra bilar och sen så kör go-kart. Perfekt. Riktigt skoj.